Vi ses om en stund. Tack. Tack gode Gud att du lever. Åh, herregud. Är du skadad? Nej, det är jag inte. Jag ska känna efter. Kom. Nej då, det känns bra. Men herregud. Vill du att jag ringer ambulans? Nej, jag tror att jag står själv, står bra nu ett tag. Ja, det var väldigt, jag ber väldigt mycket om ursäkt. Det var ju inte min mening det här. Alltså, vi satt och tittade på tv och plötsligt så hörde vi lite konstiga ljud och sen bang! Vad hände? Boomer, boomerang, dam di dam dam di dam di dam dam. Jag lyssnade på den låten precis och jag kände bara så här. Jag hade tappat kontrollen. Ja, alltså det är ju rätt kraftig betongvägg det där. Ja, jag är ledsen. Jag är väldigt ledsen. Men, hur fort körde du egentligen? Väldigt för fort tror jag. Fast jag vet inte, för jag hade inte riktigt kontroll. Jag har inget körkort. Så att... alltså... Men... Vi bor ju på andra våningen. Är du säker på att du höll hastighetsbegränsningen? Nej, det kan man aldrig vara säker på. Men kan vi kanske kan gå och kika i bilen om det finns någon mätare alltså, som jag, visar... Jag tyckte det lät som fler bilar. Ni körde väl inte i kapp? Vi var några stycken, ja. Men de har väl inte kommit ännu? Vänta lite. Vad står det på din tröja, får jag se? Street Racing Kung 2007. Menar ni att jag vann då? Ja. Det är helt otroligt. Ja. Tack för grattiset. Du sysslar alltså med olaglig street racing. Ja. Det är det du gör alltså. Det är det jag brukar ta betalt för. Ja, men det här är inte... Vänta lite här. Den där bilen, den känner jag igen. Älskling, det var ju den bilen. Det var den bilen som körde på min shoppingvagn i söndags och nästan dödade mig. Oj. Är det sant? Oj. Ja, jag vet inte. Jag brukar ligga i baksätet med resten av grabbarna i streetgänget. Så den här gången sa nu får du fan med köra, så det gjorde jag ju gärna. Jag förstår inte, du har mag att utsätta människor för livsfara på det här viset. Nej. Det är ju fruktansvärt. Du var ensam i bilen? Ja, jag tror det. Nu måste jag kolla efter en gång till för att... Liten gupp! Herregud! Hej! Var är Jakob någonstans? Jag vet inte. Men du, den här lossna. Det är roligt! Du sätter fast den igen! Jaha, så du är ute och övningskör du? Är du ute och övningskör alltså? Det är du som övningskör. Nej, men säg som det. Ja. Nej, men hon har blivit av med körkortet. Och men hon kan köra. Har du blivit av med körkortet? Ja, det har jag. Men hon kan köra. Ja, men hur blev du av med körkortet då? Om du nu kan köra. Jag sålde det för 2 öl. Öl? Ja. Jag tyckte just att det luktar sprit. Du har väl inte druckit också, eller? Jag vet inte, blandar de starkt i den här ölen? Ja, men vi säger som det. Det var inte därför vi kraschade. Det var ju för att du satt och skickat sms. Ja, just det. Ett sms. Till vem då? Det var väl till... Säg det du! Han. Ja, vem då han? På tredje våningen var egentligen dit vi skulle. Jakob på trean! Ja, men man kan ju inte lyckas jämt. Varför skickade du sms till Jakob på trean? För jag ville snacka med honom och hon är jätteintresserad av honom. Har ni någon telefon man kan låna kanske? Den är nog trasig nu. Ja, så är det Lotta. Ut och styr igen. Förlåt. Jaha. Hur kommer det sig att polisen vet vad du heter? Vi har haft ett förhållande. Förra gången som jag var ute och körde så blev han så intresserad. Så jag kanske inte ska berätta vad vi gjorde för någonting. Men jag har fortfarande kvar, vad heter det, ditt ID-kort. Alltså, ja. Polisbrickan? Mm, jag undrar just. Mm. Du Lotta, 210 km i timmen i ett bostadsområde. Oj då. Mm. Med en husvagn påkopplad dessutom. Lotta, jag är lite nyfiken på
Vad tänker du säga till åklagaren den här gången? Tredje gången gillt, för jag tänker satsa på fjärde våningen nästa gång.